också lagframgångar då på ungdomssidan och på rullstolssidan. Det här skulle man kunna tro, ni som känner mig väl och varit med det här, att nu har den där gubben blivit tokig och han börjar med pokaljakt som han pratar så mycket om att vi ska akta oss för. Men någonstans en sån här dag, de här spelarna pratas det om med enorm vördnad runt omkring i världen. Och nu har vi ett uppdrag då, hur ska vi ta dem, som jag var inne på förut, från att vara duktiga ungdomsspelare till seniorspelare. Spännande uppdrag.